Hallå och välkomna till ett nytt avsnitt. Och den här gången handlar det om nyheter för Nintendo Switch. Innan dess vill jag bara påminna om att ni som inte prenumererar får jättegärna göra det så att kanalen växer. Så får ni gärna följa mig på Insta, Snap och Facebook också. Men i alla fall, som ni vet så finns det för närvarande inget system för trophies eller achievements på Nintendo Switchen. Och genom att kolla här på till exempel min sida. Så det enda princip man har är liksom sin vänlista och sin egen profil. Så det är ingen så här att man kan jaga achievements i spel eller se hur långt man har kommit utanför dem liksom. Men nu är det så att en indiespelsutvecklare, alltså en oberoende spelutvecklare som gör spel för Nintendo Switch, har kanske inofficiellt liksom konfirmerat att det kommer komma till Nintendo Switchen. Och det var en som frågade här, de hade gjort en Reddit-fråga. Så does your game have any online rankings? If no, why? Och då svarar han den här spelutvecklaren. Nintendo doesn't have an official support for achievements and leaderboards like Sony or Microsoft, but we know that they are working on it. We'll see how it goes and we'll add rankings along the way. Så, alltså att han säger att Nintendo inte har officiellt support för det. Achievements och leaderboards som PS4 bland annat och Xbox One. Men att de vet att de arbetar på det. För då var den som svarade på det uttalandet på den här Redditen att huh, isn't this supposed to be a secret? Och så svarade den här spelutvecklaren igen, oops, move along, nothing to see here, PS. But seriously, I have a really strong feeling that they hinted it a few times. Så, vad tycker ni om det hela? Tycker ni att det är bra? Saknar ni som har Nintendo Switchen? Vi kan gå in och kolla på min friendlist här, så ser vi alla er där samlade. Men tycker ni det ska vara positivt? Har ni saknat när ni har spelat Nintendo Switch att ni inte haft någon sån här leaderboards för spel och achievements eller trophies? Jag tycker det är kul när man kan samla in, för det liksom ger en till liksom del av spelarna att utforska och jaga efter. Till exempel att man går och jagar efter dem för att samla alla troféer eller achievements. Så det blir lite extra roligt, lite mer content i spelet att spela på. Kommentera gärna nedanför vad ni tycker. Och glöm inte att spana in Apples livesändning idag. Klockan 19 för er som kollar den 12 september. Så gå in på Apples hemsida eller kolla på någon stream på YouTube. Så kommer de sända livestreamen när de presenterar nya iPhones. Förmodligen 3 modeller. Jag kommer snapchatta ut lite, instagramma lite bilder så här. Och ge mina åsikter lite innan. Sen kommer det komma upp en video dagen efter ganska tidigt på vad de presenterade och vad jag tycker om det hela. Jag ska försöka hinna få iväg en beställning också. Vi får se, jag tror de inte öppnar för beställningarna på en gång. Vi får se vilket datum. Men jag håller tummen att det blir en bra produkt och hoppas det blir en bra grej helt enkelt. Så det var det för dagens video. Glöm inte att tumma upp nu så ser vi att ni gillar de här videorna. Det stöttar kanalen jättemycket. Och gärna del med vänner och så vidare. Men vi hörs igen imorgon. Och då är iPhone-sedlar. Hej då!